Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets hus. Långfredag, vilket väder? Ja, kanon. Det kan inte bli bättre. Folk stortrivs och vi är i inledningen på dagen, men vi har börjat med två väldigt populära hemmasegrar här. Så jag kan inte vara annat än supernöjd. Det har ju varit lite tufft. Vissa år är det si, vissa år är det så, men nu prickar det och då fylls ju travet här. Ja, det är ju så. Alltså, ska vi få till ett riktigt så är vi ju en utomhussport och vädret har en stor betydelse både på humör och på besökarantal. Men idag är det en perfekt inledning på påsken. Och så kryddar ni ju det lite grann. Storloppssäsongen börjar lite smått här. Det hästar som kommer ut. Mycket bra sport. Ja, att påsken ligger lite sent i år är ju naturligtvis väldigt bra för... Det finns riktiga guldägg som är här idag och tävlar och det ska bli kul att se dem i säsongsupptakten. Och det vi har sett hittills så är det ju snabba tider, hästarna ser fantastiska ut och tränare och ägare kan ha stora förväntningar på säsongen som kommer. Ja, hemmalaget här, vad säger du om det? Ja, jag är supernöjd. Alltså, jag skrev ett innan att vi hade några guldägg här där vi har sett att det finns en liten stjärnlyster. Och nu har vi ju sett både Magnus Jakobsson och Mikael I. Andersson vinna med två sådana och... utvecklingen är långt ifrån färdig på de hästarna. Du tror det finns hästar för Färjestad som kan göra avtryck här under sommaren och under de större loppen under säsongen? Ja, men det tror jag. Och mitt speciella påskägg är ju fortfarande kvar. Den här som heter Tycoon Broline som är en kopia av sin pappa Quartzy Duchenne. Den har fart, överljudsfart i sig. Finns också lite nerv, det är ju franskt i hästen, men det finns så mycket i hästen så han kanske får visa det idag. Han kan bli hur bra som helst. Sporten och spelet, det händer, har ju hänt mycket där genom åren här och du är ju en av dem som har jobbat på barrikaderna kan man säga för travet. Vart ligger ni nu tycker du? Jo, men jag ser det positivt på den här skilsmässan mellan svensk travsport och ATG. För nu äger vi lite frågan när, var och hur ska vi köra trav. Och ATG blir ett renodlat spelbolag. Jag tror att det kan hjälpa samarbetet att vi har två lite olika utgångspunkter och försöker hitta bästa mixen av det. Sen finns det baksidor på den här spelregleringen också kan jag tycka. Och särskilt det här då med... identifiering och registrering, även den minsta lilla insats på 5 kronor så ska du ta fram ett körkort och sådär. Det blir en flaskhals, en teknisk flaskhals, men eftersom det politikerna i riksdagen som har bestämt det så är det ju bara att gilla läget, men det kunde ha varit bättre. Grattis, det är ett härligt väder och vi hoppas ju på en superdag här. Ja, tack så mycket. Ja, Kai Nordin, ny tränare i Voltic. Ja, stämmer. Kom det att det är ju några år sedan du går och så, men är du tillbaka? Ja, det kom så här lite. Ja, jag fick frågan och blev sugen såklart. Tog mig en funderare och sen bestämde mig att köpa det. Det ligger ju näst högsta då, men det är ju stabilare nu än det har varit förut. Ja, det känns som en stabil förening just nu tycker jag. Så att, det ska bli görintressant. Ska det bli. Så jag ser fram emot det. Och så är du på långträff fredagstrav också. Det är ju lite extra. Ja, men det är det. Det är en tradition som vi har. Så att, och vädret är ju helt fantastiskt. Så att kunde inte bli åka hit. Annars, Kai Nordin och travsport. Har du varit intresserad länge eller? Ja, jag har väl varit intresserad mer eller mindre i många, många år. Nu är jag delägare i en häst också. Så att nu är intresse på topp. Har du många vinnare idag då? Ingen som har släpper till dig. Ja, någon finns det väl. Förhoppningsvis. Vi får se. Anders Becker, tidigare general manager i Valsala. På Färjestad travbana, underbart. Hur ditt förhållande till trav? Jo, det är så här att min fru har en kusin som har 32 travhästar. Då. Och heter Lars-Gunnar Ladenius. Och så har jag en kompis köpt in mig på en av de hästarna. Då. Så han har lärt mig mycket om travsport och så. Då. Är du stor spelare eller? Nej. Så det är för skoj skull bara. Annars, du har följt travet i många år eller? Nej, det blev ju i och med att
kusin köpte en sommarstuga, han bor på Dalaröra, och så hade han 32 hästar och tyckte han att vi skulle köpa in sina hästar, och på det viset kom jag in på det här. Du har ju en ryggig historia inom speedwayen och allting, valsarna, Tony Rickardsson och alltihopa. Vad tänker du om speedwayen idag? Ja, det är ju synd att det är som det är då, för att det har gått iväg med pengarna så förbaskat, så det är svårt för en liten klubb att hänga med då, och det är inte bara för små klubbar. Tror vi det är lättare eller? Det vet jag inte. Det är ju, jag brukar säga så här, det här är boy som gäller. Jag känner så mycket experter, men jag säger inget mer. Och musiker var du också förut? Ja, men fingrarna hänger inte med någon längre nu, så fått lite sån där trås där, man har spelat för mycket Uvons blåsband och skitkul tid. Så. Underbar eftermiddag här på långfredagen. Absolut. Ska vi ta vara på och förlora lite pengar här? Ja, det är helt magiskt. Det är fantastiskt att vi kan ha sån fin travdag här i Värmland, tycker jag. Det höjer ju pulsen för alla. Jo, men det gör det. Det gör det ju. För både aktiva och sådana som tycker det är roligt att bara se på trav, så är det ju kul att det får komma såna här fina hästar hit en sån dag. Jag är ute och skrittar en häst där som varit med i kändislöp i veckan. Ja, hon vann faktiskt. Så att det gick väldigt bra. Pelle Pressberg körde henne, och så det gick bra. Ja, han är en bra kusk. Ja, det var han tydligen. Han var bra att göra mål, men han var bra att köra häst också. Ja, det var han ju eftersom han vann idag, så... Men han fick väl lite hjälp också. Men... Från Norge här, ni har en häst med er. Ja, då har vi. Startar med Kong Henry. Vad tror du då? Vanskelig att säga. Tøft. Jeg tror det blir tøft. Men vi har ju alltid trua da. Alltid har trua. Og her da, hva ser du? Nei, jeg tror det blir tøft løp, men vi håper. Satser. Er du ikke med, så vinner du ikke. Ja, ser du, er litt spent da. Ja, jeg veldig spent. Altid spent. Har du haft starthest lenge, eller? Jeg har hatt Kong Henry siden han var for ett år. Og så har han stått hos Mats Andersson siden han var to. Så nå har han vel 64 løp, 65. Så ja, kjempefornøyd. Og han heter Kong Henry, heter han? Det gjør han, vet du. Er det du som har døpt den? Det er vel han. Det var noe jeg som fant på. Vise armen. Der. Stjerne på hver seier. Hvor mange seier hadde han da? 10. Og jeg har plass til flere. Du har plass til flere? Ja, armen er ledig. Lycka till. Tusen tack. Tusen tack. Per Nilsson, travkusk här. Vad säger du om klimatet i travet idag? Ja, nej, men det var bra. Vi kör på som vanligt. Hur mycket kör du nu för tiden? Ja, det är cirka... Ja, det har pendlat lite mellan 300 och 150 lopp om år. Har det gjort. Mm, är det för några bra hästar du kör eller? Ja, nej, men jag har några fina hästar i år att köra tycker jag. Så det ser väl rätt bra ut så då. Mm, kan du berätta om dem? Ja, nej, men det är väl Expense River som vann V75 här i vintras här. Det är ju den här som kan flytta på sig lite. Sen är Mr. Creation och de här man får köra ibland. Va? Så det är väl de som sticker ut lite. Enso Am bland annat är finast. Mm. Det är ju med hemma lånekuskar och så är det ju modernt nu. Carl-Johan Japsson har ju tagit steget. Har du funderat någonting? Nej, jag kommer nog inte göra det. Inte i dagsläget. Inte på många år i alla fall. Vi har ju två små barn hemma och man vill bara finnas i närheten i alla fall, så den vill inte vara ute och flacka varje kväll, va? Så är det. Nej, om man ska vara med där uppe, då är det mycket tid på vägarna. Ja, det är 7 dagar i veckan oftast, så det är inte ett steg jag vill ta. Hur har du till på långfredagen? Ja, jättebra, härligt väder. Du sitter perfekt här i kurvan. Ja, det gör jag. Hur ofta är du på trav? En gång om året. Jag har inte varit här sedan förra långfredagen. Historiskt har du varit här förr eller sådär, eller har det blivit det? Många gånger, ja. Vad är det för något speciellt med travet då som du tycker? Nej, roligt att sitta och titta på folk tycker jag. Spelar lite. Vill du något? Nej, jag har inte spelat, jag har bara köpt en andel. Jag vet ju inte hur det går. Du låter någon annan ta ut det där? Ja, kanske det. Ja, det är fantastiskt. Det är bra väder, mycket folk och fina hästar, så det är jättetrevligt. Hur många år sedan var det du lämnade här för Stockholm? Ja, det var ju hösten 2013, så det blev väl snart 6 år sedan då, 5,5. Det har hänt en del genom åren med travet, vad säger du? Jo, men det har det ju absolut, även om vi fortfarande tävlar på samma sätt som vi gjorde för 50 och 60 år sedan. Men det är klart att utvecklingen går framåt hela tiden, hästarna springer snabbare. Och likadant så är det ju mer och mer pengar involverade både att tävla om och spela om, så att det är klart att det finns en utveckling. Och det händer ju lite ATG, ja, man frigör sig och sådana här saker som kan göra så att det kanske blir mer pengar in i sporten.
Ja, alltså omregleringen är ju någonting som man egentligen eftersträvat i alla fall under en 5-6 års period, i och med att man hade då Malta-bolagen som vi kallar det, alltså egentligen internetbolag som fortsatt hade spel på hästar men inte då betalade någon skatt i Sverige, och så gjorde man en omreglering nu inför 2019. Så nu måste alla spelbolag då ha licens, och därav också vårt delägda bolag ATG. Så att ja, förändringen av marknaden har absolut skett. Och det tycker du är bra? Ja, alltså det som är viktigt, och det hade vi ju hela tiden då också, lika villkor, det är ju att man någonstans, att marknaden är öppen och att man konkurrerar på lika villkor och tar samma ansvar. Det är jätteviktigt för en solid och man säger stabil framtid inom spelmarknaden. Och sen så har vi det här problemen här då man ska legitimera sig och såna här saker. Det är lite blindskär ibland för sporten. Ja, nej, men så är det, framförallt så här stora publikdagar som idag, så har vi ett problem att tillgodose det behovet som finns. I och med att alla måste legitimera sig när man ska göra ett spel. Mot tidigare så var det bara kontantlösning och så fick man ett kvitto ganska så fort. Nu så måste man visa lägg och sen så tar det lite längre tid och så vidare. Så att det är klart att det är en negativ upplevelse för publiken på plats. Samtidigt så är det ju ingenting vi har valt själva, utan det är ju någonting som vi ålagda från regeringens håll, att lagen har sagt att alla spel måste vara registrerade. Och då får vi försöka anpassa oss till det, och framtiden tror jag, precis som mycket annat, så det ligger det inom IT och mobil. Så att man kommer att spela via sin egen device. Så du kommer att ha din egen spelterminal i fickan helt enkelt. Och det är många som har även idag. Så att... Och då släpper de problemen. Precis. Och om vi tittar på sporten här då, när det är vår, nu är vi en bit in i april här och de stora hästarna börjar röra på sig. Nu är det härligt. Ja, men det är ju så, pulsen går upp lite. Det är ju, man säger, nu börjar ju vår, vi brukar nästan alltid säga, påsken är ju någon form av kickstart på själva storloppssäsongen. Och Färjestad är ju en huvudpjäs i det med sitt Prins Carl Philip, sen är jubileumspokal med Perfect Spirit som... Jag vet inte hur det är med Redén om man siktar mot elitloppet eller om man kommer vara snäll mot honom under femårssäsongen. Men det är ju en fantastisk individ som så alldeles strålande ut senast på Örebro. Så att, det blir kul att se. Hemmahästen Chanty då, vad säger du där? Ja, det lät positivt i alla fall. Jag känner ju Björn sen tidigare väl då. Så att, man var väl nöjd. Men samtidigt så är det ju årsdebut då. Perfect Speed har fått i alla fall ett lopp i kroppen. Och det brukar göra att de blir lite vassare. Vad önskar du då till sist här för svensk travsport 2019 då, för det ska sitta riktigt gott i magen? Nej, men så jag tycker överlag att det fungerar väl. Får vi sådana här dagar som idag med strålande sol och mycket publik och alla njuter och tittar på fina hästar, så är jag väldigt, väldigt nöjd. Och framförallt om det är fair och fin spot på banan, så det är ju det man brinner för, att se fina hästar och fina tränare och kuskar som har preparerat dem inför tävlingarna. Det är ju fantastiskt kul. En häst är ju elitlopp på gång här också. Ibland kommer det ju någon häst härifrån som tar hela vägen. Och det gjorde du under tiden du jobbade här också. Då. Ja, är det någon, tror du, den Redén-hästen kan ta hela vägen här? Ja, men alltså, idag så är ju hästarna så tidigt utvecklade. Och det märks ju ganska tydligt att både som 4, 5 och 6-åring så kan du möta de äldre bästa hästarna. Och en sån häst nu då som Perfect Spirit, som har haft en ganska tuff säsong både som 3 och 4-åring, framförallt som 3-åring i USA, så har han ju en hårdhet som jag tror till och med räcker för att kunna möta de bästa i ett litlopp också. Nu vet jag inte hur Daniel Redén tänker eller ägarna och kretsen runt det, men det är ju säkert den här som kan vara bland de 16, absolut. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus.